Okay. Master. Okay. Sure. Kom igen nu, Billy! Det var inte så svårt. Det skulle vara en bra roll. Fan, kom här, stäng dig. Axel! Tänk inte på det, det var fan bäst spel. Så fort man ska behöva tänka det blir fel. Det är bara det andra, ingenting annat. Höger och sen vänster. Det var från övningen. Det gick ju ut höger. Vänster. Nej, det var på den. Höger. Vänster. Kör. Jättebra. Wow. Kör. Bara för att komma i gruppen. Höger. Höger! Isak, vad är det här? Vi är på stranden, eller? Vänster! Bravo, Brian! Kör nästa, kom igen! Det var lite mer tempo i det hela, man. Höger! Vänster! Höger! Kör!